funderar vad mer uppmärksamma på Sundsvalls skyttar Alexander Westby som har skjutit bra inledningsvis. Westby, Subotic, Olivier Lunga, Doug Thomas och Mike Palm inne för Sundsvall. För 08 så har vi Kasim Nagvere, vi har Lema Samba, Yasin Mertzig, Nisse Hedström och Nashid Beard. När Westby skjuter en trängd trea och defensiv retur hamnar i Yasin Mertzugs händer. Mertzug helt öppen, den där ska han skjuta och den sätter han också. Helt ren revan, de glömde bort honom i försvaret. Ja, dålig kommunikation av Sundsvall i försvarsspelet, man missar helt där. Får vi se vad de kan uträtta mot zonen igen. Det är ytterligare en turnover, eller inte en turnover. Det var missat skott förra gången, men Yasin Mertzug styr då till den bollen den här gången. Beard. Nagvere. Masamba försvinner därifrån. Mertzug får en bra screen och en fin passning in till Beard. Och så är det en foul in i mitten som drabbar en Sundsvallspelare vid namn nummer 9. Olivier Ilunga, hans första foul. Bra spelat av 08 när man vänder bollen. Bra utnyttjade en inside positionen och en mycket bra passning av Yasin. Hedström, Masamba. Hedström igen. Passar av till Nashid Bed som har ett mycket bättre skott. Det var helt fri där och bra spelat av 08 Stockholm som har gjort 5-0 inledning på den andra kvarten och då är det bara 2 poäng som skiljer. Ja, Peter Rökqvist tar timeout direkt. Han gillar inte den serien, han gillar inte det. Den energi man kommer ut med. Han missar i försvaret och tar en snabb avslut mot zonen. Såg ut som de var lite överraskade om de fick möta zon. Jag tycker att det här Sundsvallslaget har kapacitet att verkligen göra illa zonen eller skada zonen, attackera zonen där man bör, inside, inte ta de här långa treorna. Ja, det är risken lite grann och vi har sett det med Sundsvall tidigare när de spelar väldigt bra att de faller tillbaks, slappnar av lite grann. Och vi ska se om vi kan höra vad Peter Rökqvist säger för någonting. I look pass, then you can continue over and set the ball screen, keep spacing over here, send the pass 2 times. All right, do you understand what to do? That's as easy as we keep it. Defensively now, we let easy shots up in transition. We stepped down a little bit, we had a couple of bad turnovers and they're right back into this one. All right, we need to refocus. Find that communication and defense we had in the beginning. Find that speed and offense. All right, let's go fellas, keep bringing it back. Lite högre tonläge på Peter Rökqvist än Jonte Karlsson. Ja, och jag sitter här och förundras att man som spelare kan bli så överraskad när man möter ett annat försvarsspel. Det är ju inte så att de här killarna inte har tränat på det här. De gör ju det hela dagen och de vet exakt vad de ska göra om de möter en zon. Men i alla fall så händer det här väldigt ofta, det här mentala aspekten. Jag kommer ihåg när jag spelar. Det var likadant där. Men när man sitter här och tittar på så blir man väldigt förvånad. Planja har hunnit ikapp, leder 1 poäng hemma mot Borås. Planja kommer ikapp Gotia, däremot så leder Borås fortfarande borta mot Jämtland med 3 poäng. Alexander fortfarande mot zonen för 08 Stockholm. Marcus Ulander kör inside nu istället för Mike Palm då. Och sen så ytterligare en turnover från Sundsvalls sida mot zonen. Och straffas den turnovern med en foul på nummer 14, Doug Thomas, hans första foul. Så... ja, det här med att anfalla mot zon är inte alltid så lätt, precis som du säger. Nej. Alltså, ja, det är enkelt, men man blir många gånger så är man förvånad, som du var inne på, att oj, sätter de upp en zon. Ja, precis, som man aldrig har sett det förut. Nashid Beard då? Missar defensiv retur genom Thomas. Bokförs han väl som, även om den går på 08 ben ut då, och Sundsvall för bollens sida. Se om Sundsvall kan få ordning på det här anfallet. Akulander, ytterligare en turnover istället. Westby som forcerar där. Kasim Nagvere springer i mitten, gör 2 poäng för bonuskast. Ja, och det är ju de rutinerade spelarna. Adana Marksalle vi pratade om tidigare slänger vägen. Alexander Westby, turnover snabb trea. Det är de som gör misstagen, det är de som slarvar. 08 utnyttjare, mycket bra Kasim här. Som än en gång kommer in och producerar. Väldigt helt respektlös unge Kasim Nagvere. Det var första faulen ska vi säga också på Alex Westby. Nagvere som är en fryshusprodukt. Född 1990. Doug Thomas. Över 2 minuter här i andra kvarten utan poäng för Sundsvall. Och då hittar man ett bra spel. Lugnt och metodiskt. Aki Ulander till Westby som gör sina 11 poäng.
Ja, där fick man ordning på det. Man dribblar inte lika mycket. Man lät bollen röra på sig samtidigt som man rör på sig själv. Och då blir det mycket enklare. Jocke Blom klar för att byta in istället för Darley Masamba. Jarell Blessingame byter in istället för Kasim Nagvere som har återigen, vi lägger en fas på det, gjort ett bra inhopp för 08 Stockholm. Ja, verkligen. Han har inte helt själv, men mycket bidragit till att man har kommit tillbaka i matchen 08. Och det har man gjort med Blessingame på bänken alltså. Hedström ner till Mertzug. Mertzug testar trean. Nashid Beer där med en bra offensiv i tur. Blessingame, Hedström. Mertzug, Blessingame har Alexander på sig. Nashid Beer, gott om tid på skottklockan. Finns ingen anledning att försera någonting i 08 Stockholm. Då jobbar Blom inside och drar på sig en foul som drabbar nummer 13. Andra foulen på Alex Westby i Sundsvall och det är två straffkast för Jocke Blom. Ja, Westby kan inte hålla händerna borta från kakburken. Han hjälper till där. Slår och Jocke över armen. Han belönas med två straffkast. Jocke Blom som är en av våra mest rutinerade spelare, nu aktiva ska jag säga, och har varit proffs både i Lyon, i Asvel, välmeriterad klubb, och i Braunschweig många år i tyska Bundesliga. Sätter bägge kasten där, hörde vår kritik om straffkastprocenten tidigare. Fungerat bättre nu, 11 poäng för Jocke Blom och gör ställningen 29 lika. Måste kvar i den här lilla zonpressen för att ta lite tid från Sundsvalls anfallsspel. Westby, ja, vill skjuta därifrån. Ja. Men det är inte så enkelt heller, andra fallen på Jarell Blessingame, skulle jag säga. Alltså, det är inte bara att skjuta mot en zon. Nej, verkligen inte. Och framförallt inte som Sundsvall har haft den dåliga smaken att göra, tagit det första skottet. Det här är helt annorlunda. Man får runt bollen, man får sving på det, zonen rör sig och då tar man skottet. Bra skott av Westby. 14 poäng för honom, 3 poängsledning då för hemmalaget. Yassir Mertzug, Johan Westerlund gör sig klar för att byta in för 08 Stockholm. Nära stegfel på Mertzug. Blessingame, Blom. Lite endimensionellt spel av 08 Stockholm. Beer måste jobba till ett avslut där för bara 2 sekunder på skottklockan och det gör han förtjänstfullt. 4 poängen för amerikanen. Och poängen, eller lagen, följs åt poängmässigt. Subotic, ytterligare turnover. Kommer 2-1 läge för 08 Stockholm. Missar Hedström hela vägen, får inte iväg den där. Men 08 spelar emellan, så det var inte stegfel. Och Nashid Beer får inte in där vaket gjort av Akulander som petar bort bollen när den ligger och simmar uppe på ringkanten. Doug Thomas hela vägen, får ingen avblåsning, får en offensiv foul när han går mot Jocke Blom. Ja, det där går ju naturligtvis att diskutera. Framförallt var det en sen blåsning av domaren. Thomas, vi ser ju här, springer rakt över Jocke. Ja, hade han position, hade han framförallt position i rätt position. Var han tillräckligt långt från korgen? Ingen idé att diskutera det då. Man blåser, han bestämmer spelarnas spel. Man låter sånt där vara udda över jämnt. Eller vi låter det vara udda över jämnt sett över några matcher. Och en match kan man säga också. Det kommer någon konstig avblåsning där. Men jag tänkte på att Jocke Blom fick en konstig offensiv avblåsning mot Solna till exempel. Så att den där, sånt där händer i matchen. Ja, ja, ja. Bra inside move av Jocke Blom. Jocke Blom har levererat 13 poäng i den första halvleken. Se till att 08 går upp i en poängsledning. Han står kvar i sin 2-3-zon. Alexander ner till Westby. Farlig passning av Westby. Trodde jag helt plötsligt att han hade en 2-meters kill att passa. Jag såg inte att det var, eller jag såg att det var Alexander som tar en 3 långt utifrån, missar den. Och defensiv tur av Jarell Blessingame som sätter full fart för 08 Stockholm. Ut till Jocke Blom som får en öppen 3. Yassir Mertzug påpassligt där med offensiva returen, men ja, får tillbaka bollen. Blessingame. Blessingame missar. Jocke Blom jagar efter den där, men Westby är där före. Sedan Subotic ska ta det lugnt, tycker coach Ökvist. Och då hetsar man igen då, en 3-poängare, men då sitter den!